Welcome tillbaka! Nu ska vi ta och prata lite grann om eh, hur funkar egentligen Wordpress på ett företag. Så Wordpress på företaget är det som vi ska ta och knäcka av här näst. Okej, okay, du har ett företag eh, och du vill ha en site. Det är väl kanske inte helt ovanligt. Frågan är, är Wordpress rätt verktyg för just ditt företag? Det är naturligtvis en fråga man kan ställa sig. och eh, Om Wordpress är rätt eller inte, det finns ju många faktorer som spelar in där såklart. Det finns många saker som talar för Wordpress. så Vi kan väl börja med att prata lite grann om fördelar och nackdelar med det hela. Vi börjar med fördelarna. Då. Eh, Wordpress är enkelt att sätta upp. Wordpress är säkert såvida man uppdaterar Wordpress och ser till att ha bra lösenord. Underhållet av Wordpress är jättesmaskens. När det kommer en säkerhetsbulletin så är Wordpress snabba på att fixa det där. Att sätta igång, att få det hela att funka på ett bra sätt så att säga. Ehm. Vad det gäller sökmotorer och Wordpress så är de bra kompisar. Wordpress funkar ur grunden bra för sökmotorer men absolut inte optimalt. För det mesta så vill du ha installerat ett plugin, häpna, som hjälper dig att synas bättre på exempelvis Google. Det finns plugin som ser till att hjälpa dig att skriva sidor på ett sådant sätt att de blir mer godtagbara för sökmotorer. En annan bra grej med Wordpress är att det kan se ut och funka nästan hur du vill beroende på vilka plugins du väljer att installera och vilket tema som du väljer att installera. Tema är ju singular, vi har ett tema på vår sajt. Det vore ju konstigt att ha i och för sig en webbsajt där du har olika teman beroende på vilken sida du kommer in. Det ser nog lite märkligt ut skulle jag kunna tro. Så du kan definiera upp ett tema, du kan hitta eller köpa eller göra ett tema som du tycker funkar bra för den situation du befinner dig i. Och sedan har du plugins som kan hjälpa dig att fixa till de där sakerna som inte funkar riktigt som du hade lust med. Om du vill så kan du med hjälp av Wordpress skicka ut RSS-strömmar och mata andra platser än bara just Wordpress-sidan med saker som du vill så att säga. Wordpress är open source, det vill säga det finns inga kostnader kopplade till saker och ting så det är saker som talar för Wordpress. Men hör och häpna så finns det saker och ting som kan vara till lite nackdel också vad det gäller Wordpress. Så jag tänkte vi prata lite grann om nackdelarna runt det hela också. Det finns naturligtvis situationer när Wordpress inte är rätt. Låt oss säga att kulturen på platsen du jobbar på, eller företaget som ska ha sajten, låt oss säga att den företagskulturen inte alls vill att man håller på med Wordpress. I sådana fall så blir det ju helt pannkaka va. Om inte Wordpress passar in i företagets kultur så blir det inte bra. <hör> Om företaget redan har ett CMS man använder sig av och är nöjd med det, då ska man ju inte byta till Wordpress bara för att det är typ roligt. Det kan ju vara många olika anledningar till att man inte vill använda Wordpress. Det kan ju vara som så att du har ett arbetsflöde i ditt företag och det arbetsflödet funkar bra. Men om ni skulle haft Wordpress istället så funkar det inte alls. Det skulle bli ett helt nytt sätt att jobba på. I sådana fall är ju inte Wordpress rätt verktyg heller. Open source var bra, sa vi alldeles nytt. Men å andras nyss. Men å andra sidan, när det är open source så finns det ingen ansvarig. Det finns inget Ingen hotline du kan ringa till, det finns ingen mejladress du kan ringa och säga till att nu, nu är det inte bra här om du har köpt ett CMS ifrån företaget AB så kan du alltid ringa företaget AB och säga nu är det här inte bra, nu funkar inte den där grejen. Den lyxen har man ju inte när man har ett CMS. När du har ett sms, då är det du som ska lösa det. Naturligtvis, du kan alltid ringa en konsult. De flesta kan Wordpress vid det här laget så man har ju alltid möjligheten att kunna ringa en vän så att säga när någonting händer. Det sa vi i början också men det kan vara bra att veta om det. Att det finns möjlighet att kunna få hjälp. Men ur lådan så nej. Det är ett gratis paket som du laddar ner och det kan det det kan helt enkelt. Så det finns definitivt smolk i bägaren vad det gäller Wordpress också. Om vi ska säga ett par ord om skalbarhet då så. Någon gång kommer ju frågan upp hur skalbart är det? Det vill säga hur mycket kan Wordpress hantera? Om vi har ett litet företag som säljer några enstaka produkter och helt plötsligt så växer vårt företag och blir liksom Ikea. Kommer Wordpress att kunna skala uppåt det här? Och Faktum är att Wordpress är väldigt bra på att skala uppåt. Det finns en webbsida som heter wordpress.com där man själv kan skapa sin egna Wordpress-sajt gratis. Wordpress.com det finns miljontals sidor som driftas av wordpress.com och hör och häpna, de kör Wordpress. Med hjälp av någonting som heter Wordpress Multi-User så kan du skapa en Wordpress-installation som har massvis med Wordpress-sajter som kan ha olika namn. Så dn.se och volvo.com och ikea.no. Alla de kan vara samma Wordpress-sajt. Man har bara ett annat namn på dem. Så wordpress.com är en sajt som använder Wordpress multiuser och eh, du kan skala Wordpress ganska bra före det börjar ta i så att säga. <clears throat> Det är inte sagt att det är enkelt att skala upp det hela, men om du har en tämligen normal dator av idag så kan den hantera ohyggligt många miljoner connections per dag utan att behöva för den sakens skull gå på knäna. Behöver du mer så kan du alltid använda ett webbhotell som har ännu mer hårdvara i ryggen och kan lastbalansera upp din sajt att hantera allt som krävs. Man kan optimera Wordpress på många olika sätt. En del teman är skrivna på ett dumt sätt vilket gör att de tar lång tid att rendera. Många Plugins är gjorda på ett dumt sätt vilket gör att det tar lång tid för pluginet att göra sin grej. Man kan göra jättemycket saker för att förbättra och för att optimera sajten man faktiskt kör Wordpress på. När vi utvecklar saker och ting med Wordpress eller något annat system eller utvecklar saker överhuvudtaget så ska ju alltid optimering vara något som vi har i bakhuvudet. Vi ska alltid göra saker och ting lite med tanke på optimering. Att göra saker och ting optimerade ligger alltid i bakhuvudet när man utvecklar saker och ting. Vad du än utvecklar så vill du utveckla det bra helt enkelt. En sak som gör att sidor blir, vad ska vi säga, sega att ladda har ofta med bilder och antalet plugins att göra. Att dra ner antalet plugins och behålla dem man behöver är ofta en bra grej. <hör> vad det gäller bilder så behöver vi inte pusha ut bilder till klienter som är vrålstora. Men en väldigt bra sak med Wordpress är att när du laddar upp en bild till Wordpress. Låt oss säga att du laddar upp, du tar ett kort med din fin kamera och den laddar laddar upp en bild, den kanske är 7000 pixlar bred. Det första Wordpress gör när den ser den här filen är att göra en 3, 4, 5 stycken mindre versioner av bilden. Om du laddar upp bilden kulbild.jpg som är 7000 pixlar bred. Så kommer Wordpress att skala om den här bilden och spara en thumbnail-version med 150 pixlar. En större version med 400 pixlar, en ännu större med 800 pixlar och så vidare. Så den kommer att spara kopior av din bild i flera olika upplösningar. Och sen kommer den att välja rätt bild i rätt situation. Så om du vill ha en liten thumbnail på 150 pixlar då kommer inte Wordpress att leta upp den här 7000 pixels versionen av bilden och lägga in. Wordpress är väldigt smart på det där sättet den väljer vad den behöver och plockar den fil den behöver. På grund av att den har redan vid uppladdningstillfället gjort massvis med olika upplösningar av bilden som du faktiskt laddade upp. Andra saker man kan göra är ju naturligtvis att minifiera saker och ting. Stilmallar, Javascript och så vidare kan ju minifieras. Oftast behöver du inte när sajten är och snurrar in och pillra i stilmallen hela tiden. Och att minifiera de grejerna kan vara en jättebra idé att spara viktiga dyrbara bytes när du ska skicka iväg din stilmall över datakabeln så att säga. Hur många HTTP-förfrågningar du gör det har också en stor inverkan på, på hur snabbt saker och ting tar. Och det finns mycket man kan göra när man gör kod för Wordpress för att få det att bli snabbare. När vi gör saker i Wordpress så finns det saker vi kan göra vad det gäller POP eh, och bilder och så vidare, JavaScript och alltihopa. Men, eh, om vi tar och hoppar vidare till själva servern som kör din POP-kod så finns det här en fil som heter POP.INI. POP.INI är den filen där du gör inställningar vad det gäller POP. och Och i den filen finns det massvis med bra saker som vi kan göra. Exempelvis så kan vi i POP.INI säga expose POP är lika med off. Vi vill kanske inte berätta för världen att vi använder oss av POP, även om man kanske kan ana att det är POP i och med att det är Wordpress. Wordpress kräver ju som bekant POP. Men vi kanske inte vill berätta vad det är för POP-version och så vidare vi kör. Vi vill oftast inte berätta vad det är för version som vi kör på saker och ting. Sedan så finns det lite performance-grejer som vi kan sätta på och framförallt av. Alla de här sakerna finns i filen pop.ini. Så ge den filen lite kärlek i det fallet där du ska drifta saker och ting själv. Eh, Register Globals vill du inte ha påslaget, Long Arrays vill du inte ha. ArgC och ArgV vill du heller antagligen inte ha. Och så finns det lite grann om Magic Quotes som man kan välja att stänga av. Så vad det gäller just säkerhetsdetaljerna i POP så finns det mycket saker som du kan ändra på och alla de prylarna gör du i filen pop.ini. Mera grejer. Vad det gäller cachning så är cachning en jättestor spelare på banan. Med hjälp av cachning så kan du få saker och ting att gå betydligt fortare än utan cachning. Cachning handlar om att se till att få så få databasanrop du bara kan. I standardfallet så kommer ju din wordpress site att behöva göra databasanrop för varenda pryl som finns på sidan. Alla saker som finns i, i databasen kommer ju behöva sökas igenom och hämtas för att placeras på din sida. Om du inte har skrivit en ny post på sig ett halvår så finns det egentligen ingen större anledning att hämta alla de här grejerna ur databasen. Då finns det pluggar som kan hjälpa till. Exempelvis har vi pluggen SuperCash. Det Supercash-pluginet och flertalet andra cash-plugins gör är att den går igenom din sida och ser till att kassa undan så mycket den bara kan i form av statiska HTML-sidor. Det där är ingenting som du kommer att märka någonting av så länge du inte besöker sajten. Ett tips kan vara att gå in i Chrome Inspektor och se hur många sekunder tar det att ladda din sida. Och så testa gärna det där med och utan Supercash-pluginet. Du kommer att märka att det är stora skillnader, stora vinster du kan göra genom att du använder dig av ett Cash-plugin. Och sedan har vi ju det här med vanligt underhåll precis som du behöver gå till tandläkaren då och då. Så kanske inte riktigt lika illa vad det gäller Wordpress men du behöver göra underhåll på en Wordpress-driven sida. Exempelvis kan det röra sig om att du gör backupper av saker och ting. Det finns många olika plugins som hanterar just backupper av Wordpress-sajter. Det är en bra grej. Att göra filbackupper det vill säga att du kopierar ut filerna du har när saker och ting snurrar på och saker och ting är som det borde vara. Jättepraktiskt. Så det finns vanligt underhåll du kan och det bör man inte skippa heller faktiskt. Eh, underhåll är rena underhållningen faktiskt. Speciellt den dagen saker och ting inte funkar. Då är du glad om du hade gjort ditt underhåll, jag lovar. Jag har varit där många gånger och varje gång så blir jag lika nöjd att jag faktiskt har varit duktig och gjort backuper på saker och ting. Några ord om att skala Wordpress. För låt oss säga att då är en Wordpress installation och Wordpress skalar på som det gör. Men den dagen den sorgen tänker vi och helt plötsligt så behöver vi göra någonting för att få det att snurra bättre. Jag tänkte prata lite grann om saker vi kan göra för att få Wordpress att snurra Bättre om det skulle behövas, det vill säga om vi får väldigt mycket trafik till vår sajt, om vi plötsligt känner att vi behöver mer krut i webbservern och vi hostar vår webbsida själva som sagt. Om vi har webbsidan på ett hostingföretag så behöver vi inte tänka på det här för det tänker hostingföretaget på men eh, låt oss säga att det är vi som är hostingföretaget. Hur ska vi göra för att få det här att bli bättre? Det tänkte jag vi skulle prata om. Till att börja med så börjar vi med det enklaste exemplet. Vi kör databasen MySQL och webbservern på samma fysiska, eller virtuella för den delen, maskin. Så samma maskin ser till att hantera både databasen och WordPress. Det är det enklaste fallet. <kör> Om vi behöver öka lite grann så kommer vi till nästa del. Vi skalar upp lite grann och separerar så att MySQL får en egen server att snurra på och webbservern, det vill säga WordPress, får sin egna maskin att snurra på. <kör> Då har vi skalat upp det här ett snäpp så nu har vi separerat så databasservern behöver inte göra något annat än att hålla på med sina roliga databasgrejerna dagarna i ända och webbservern kan skicka åt ml filer i parti och minut. Så nu har vi delat av de här. Nu har vi två stycken fysiska maskiner eller två stycken virtuella naturligtvis. Nästa del i våran uppskalning av hårdvaran skulle vara att vi har en lastbalanserare. Det är den prylen vi har i mitten där. Lastbalanseraren ser till att skicka trafiken till den av mina två maskiner som för tillfället har minst att göra. Så besökare A kanske kommer till maskinen till vänster och besökare B till maskinen till höger. Sedan så ser lastbalanseraren till att kolla hur mycket har du att göra och hur mycket har du att göra och så skickar den trafiken till den som har minst att göra. De här två maskinerna upp till i bilden, de speglas naturligtvis så att vi har samma sajt på båda våra två servrar. Så vi har infört en lastbalanserare i det här fallet. Nästa steg. Vi ser till att skala upp hårdvaran ett snäpp. Bättre! Vi har nu en lastbalanserare och den här lastbalanseraren ser till att skicka trafiken precis som förut till den maskin som har minst att göra för tillfället. Men vi har dessutom lastbalanserat upp våran databas så att databasen ligger på en egen maskin och webbmaskinerna eh, ligger på var sin egna maskin också. Så vi ser till att synkronisera våra två stycken webbservrar med våra två stycken databasmaskiner och på det sättet kan vi då se till att ha redundanta, det vill säga flera stycken kopierade maskiner som dels håller hand om webbsidan och dels håller hand om databasen. Det här har definitivt sina fördelar när vårt system skalar uppåt och eh, sedan kan vi naturligtvis fortsätta den här uppskalningen hur länge vi önskar och landa i en situation där vi har massvis med webbservrar och massvis med databasservrar och alltingen hanteras med hjälp av våran lastbalanserare. Sådär, det där var allt jag hade för er idag och idag har ni minsann lärt er en hel del om SMSer och vad en CMS är för något och vi har pratat om eh, Wordpress i stora drag för det är Wordpress som vi kommer att jobba med, men vi har även pratat lite grann om hur Jomla och Drupal funkar. Vi har pratat om när man ska använda Wordpress, när det inte är bra att använda Wordpress och vi har pratat lite grann om hur loopen funkar och mycket, mycket annat. Så kort och gott, vi har gått igenom en hel del saker här idag. Hoppas ni har lärt er massvis. Och med de orden, tack och bock. då!